Nu är det snart dags för nationella proven i svenska 1. Och jag känner därför att det är lite av min skyldighet att berätta för er att nu, alltså vårterminen 2024, så har det skett några förändringar i provet för svenska 1 och svenska som andraspråk 1. Det är främst två skillnader mot för vad jag har berättat om i tidigare videos tidigare år om nationella proven i svenska 1 och svenska som andraspråk 1. Den första skillnaden är i skrivdelen av provet. Jag har tidigare sagt att du får tillbaka samma texthäfte som du har haft på läsförståelseprovet och att det är de texterna som du kommer använda. I år så är skillnaden så att du får ett texthäfte på läsförståelseprovet och några av de texterna längst bak, de ska du inte läsa på läsförståelseprovet utan de ska du senare gå igenom med din lärare på en svensk lektion. Och sen så är det de texterna som kommer på skrivdelen i nationella provet. Så det är alltså andra texter. Det är inte samma texter på läsförståelsedelen som på skrivdelen som det har varit tidigare år. En annan skillnad är att ni kommer inte få betyg på varje enskild provdel. Tidigare har det varit så att ni kanske har fått E på tal, C på läsa och B på skriva eller så. Alltså olika betyg. Och sen har de betygen slagits ihop till ett provbetyg. I år så har de gjort om det här att det är poäng istället för betyg. Så det betyder att på taldelen till exempel så får du ett poäng från 0 till 9. Där 0 är det mindre bra och 9 är det absolut bästa som du kan få. Sen kommer den här poängen från talprovet plussas ihop med poäng från läsförståelseprovet och poäng från skrivdelen till ett poäng då såklart som motsvarar ett betyg och det är det betyget som du får på nationella proven och som sen ska tas i beaktande när läraren sätter vilket betyg du ska få på kursen. Så det är två skillnader. Det som är lite spännande i det här, det är att vi inte riktigt vet hur läsförståelsedelen eller skrivdelen ser ut i år eftersom att vi inte har sett dem än. Jag kan tänka mig att det kanske är, eller det kan nog vara så att skrivdelen är lite annorlunda mot vad det har varit tidigare. Men jag hoppas av hela mitt hjärta att det fortfarande är antingen ett debattinlägg eller ett inlägg eftersom att det är det som jag tränar på med mina elever och det är det jag utgår ifrån och det har säkert ni också gjort om ni har sett mina tidigare videos. Så jag hoppas verkligen att det är inlägg och debattinlägg. Men jag vill ändå slänga in här att jag har inte sett årets prov och eftersom att det har skett några förändringar i själva genomförandet så är det möjligt att det är någonting annat men vi hoppas att det inte är så. Så får vi väl helt enkelt se nästa vecka när på fredag skriver vi så provdagen är nästa vecka så vi får väl se helt enkelt. Men jag håller tummarna och nu vet ni att det kommer vara några skillnader mot för vad jag har berättat i tidigare års videos om nationella prov. Men som alltid så önskar jag er lycka till och ta hand om er. Hejdå!